Ja, då ska vi ut med vandrarkängorna. Träddag i skog och mark. Ja, det var 8 timmars vandring. Ja, det var kul. Här är jäklar uppe av solen igen. Den ja, igen ja. Va? Ja. Så, vad är det med oss? Ja. Är det ut här? Rakt upp där. Vi får gå tillbaka lite grann där och så uppåt där. Kom här Johan. Jag skulle köra Frodo-style barfota. Jag orkar inte med det. Du har sett Sagan om ringen? Ja, jag har sett Sagan om ringen. De har jättestora fötter. De har barfota. Ja, överallt. Ja. Nu kommer Klasse. Klasse, han är... Det är bra, vi har massa vinklar nu. Ja, verkligen. Jag gungar ju sent. Man ser inte huset. Om det ligger här under. Under allt ris. Tror du björnmannen är här? Ja, björnmannen är här. Vad skulle du göra om han kom där? Jag brottar ner han. Brottar ner han. Sen då? Sen vet jag inte. Han får han ligga där? Det ligger skärmans. Ja. Och mycket så här kull, så här bumlingar. Sten, ja. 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 Märkligt. Kolla, det är ju sjukt mycket sådana här. Perfekt, där är träskor stig. Oj, nu orkar jag inte. Här, vi lämnar det här. Jag vill hoppa av. Åh, fy fan, vilken stigning. Ja, det är 3 graders slutning uppåt. Mm. Ja, vad måste fylla på den där? Men det finns bara här. Det är jättemärkligt. Mm, det tycker jag med. Det kan bara ligga tusen skog. Nej, för förr i tiden så byggde de aldrig skogen, eller? Nej. Nej. Okej. Okay. Du måste kunna ta det till ditt hus. Jo. Med hästvagn. Med hästvagn, ja. Kan man dricka lite om man är... Ja. ...känns sig uttorkad. Får några vibbar, Klasse? Nej. Det är bra varv. Jävlar. Oj. Ni fint. Det händer lite. Ja, vi puttar om något. Vi vibbar. Vi blir puttad. Ja. Det här är ja. Det är ingen tomt heller. Det är något som puttar oss här. Jävla träskor. Helvete, det är något som puttar. Ja, jäklar efter ett ställe faktiskt. Ja. Helt mitt i skogen. Det är jättefint. Syns inte så att det skulle vara från vägen. Nej, man ser ingen väg direkt. Nej. Yeah. Det är inte mycket tomtaktigt heller, det är bara trädsten. Massa stenar uppe. Mm. Nu är det kalhygg, du sa förut var det inte, du var det duggigt. Nej, det var inte lika mycket höjd för ett år sedan. Nej. Då såg man inte så här långt ifrån. Kolla in här, det är någon slags bod. Vad har de där inne? Hallå, ved. Har de vedbod va? Ja. Okej, okay, jag sitter här idag då. Var det här du skulle vara instängd? Ja, ja vill lämna här då. Ja. 3 timmar. Ja, vi ses någon gång. Hej då. 3 timmar. Ha det bra nu. Sköt om dig. Ja. Ja, det är bra, men... Ja, nu har du suttit där i 3 timmar. Ja. Ja. Kändes bra.
Och här går det typ en, här ser ut att komma någon väg. Ja. Det är inte så bra driva här. Ja, man går upp ett fält här. Ja, det är någon gammal. Jag vet inte vad det har varit för något. Ja, vad kan det ha varit? Svinalänga. Ja, hönshus. Hönshus. Jag kollar in. Så, så. Vi går in. Titta! Massor av grejer här. Ja. Hallå, hallå. Plåt? Perforerad plåt? Kolla in, se någonting. Inga likar i den. Ja, kuligt ut. Vi kikar ju på kartan, det är ju bara skog runt om hela. Det finns ingen väg. Som det finns ingen väg. Men det känns som där har varit. Ja, någonting, men... Men det behöver inte vara heller. Det kanske, är det någon sjö där nere eller något? Nej, alltså, jag tror det är bara skog. Det är bara skog. Ja. Märkligt. Ja, för den såg inte vi. Det var inte här. Mm. Det var ganska nedtrampat när vi var här. Eller huggräs. Det var huggräs var det. Det såg inte vi. Ja. Vad fan var det? Vadå? Var det... Klasse är här inne så vi... Jaha, här... Nu ska jag säga, någon tidning. 1967. Var det du som lärde mig den här låsen? Vad sjukt. Håll han på med? Hela pulversläckare. Ja, det var ju bara jag som hörde också. De andra bara, vadå? Men då har du någon, var det klasser hörde eller? Va? Var det klasser hörde eller? Han lät ju som en jävla älgkör. Ja, ja. Fast de har ju inte förstört dem. Nej, en lejäng är det. Det är en sån gammal le. Lite blåpor. Kolla in här. Ska vi se om Klasse står här. Kolla, så står han såklart. Här har vi lite gamla grejer. Vad är modern här för? Tidning 1991. De har nog försökt att ta med den här. Den där stod där vi för järnskrot. Mm. Aha, okej. Okay. Och släpa på en sån där. Mm. Men sen har de ju konstaterat att den är för tung kanske. Nu har man fått ner den. Ja, det stod jättefint. Mm. De har ju också en inblåst i taket. Ja, ser inte läcker ut sig. Ja. Verkligen, så där skulle jag gå bara hemma. Bara hälla ut lite vatten. Lite fuktskada. Jag tår i taket. Här är något. Och kakelugnar. I alla fall en. Ja, men det här var ju... Känner ni någonting här inne förresten? Nej, inte ens så länge. Jag känner ingenting. Men det gjorde du förut eller? Ja, då bara fick jag en man och en kvinna. Mm. Så äldre, far, mm. Såhär bondaktiga. Och ville leva lite ensamma, sådär sjuka. Mm. För det här stället var det ganska coolt. Det var fint. Det är liksom mitt i ingenstans. Mm. I hela själva... Mm. Jag fick ingen barn, ingenting. Det var bara någon äldre man och kvinna. Och då fick jag in förut. Mm. Ja. Det här känns ju faktiskt bättre än herrgården. Jag tycker det, det var lite häftigt. För herrgården var så förstörd. Det här är ju liksom... Det här känns det som historien lever kvar på något vis. Mm. Ja, mycket när man hända grejer. Det är övervåningen där inne i garderoben.
klädesmodeller. 1974. Ja, här har väl Klasse varit och bläddrat bland underkläds. Ja, så är det. Han ja, det är fan lät som man lät det. Ja. Här är ju ganska konstigt. Det är ju så litet hus, men övervåningen är inte inredd liksom. Nej, för det är jättestort där uppe egentligen. Ja. Så det kan ju inte ha bott så många i huset. Nej. Fan är det här? Massa. Det är bajsinkar. Ja, jag misstänker det. Oj, jäklar. Nej, det har nog läckt från taket. Ja. Det var så gammalt ut också. 1963 är det som är det gamla. 61 har gick också. Oj, det var en mur. Det var 61 på den här. Den här såg grönligen. 61. Men de är så rätt välbevarade ju. Ja, det var lite vatten. Ja, känner ni någonting här uppe nu då? Nej, ingenting alls. Jag vet inte om jag är bara för mätt eller om jag är tung. Ja, jag ska inte säga någonting. Så här. Varm, jag tänkte bara. Ja, var det trappen upp som gjorde det där? Nej, jag tror inte. Jag kan inte tänka mig det. Det var inte så långt upp. I och för sig har jag gått det två gånger där. Jag kan inte gå på det. Var det en punk? Nej, nu har jag slagit sig. Var det något svar? Nej. Där står de och tittar ut förr i tiden. Mm. Ja, det var det enda de hade att göra. De var bara stå och titta ut hela tiden. Vad ska vi göra? Vi tittar ut. Ja, precis. Ja. Men det var ju över måndag. Då tittar vi på andra sidan. Ja, då går vi hit. Titta här. Titta ut här. Ja. Titt ut. Ja, det är fint. Det har säkert legat fint. Du har ju granodling där, så det har ju varit öppna fält neråt. Säkert. Hela vägen. Vad fan, har de energilampor? Nej, det är bara vanlig glödlampa som de har slagit sönder. Ta på den där med ström här. Ja, då hade det varit. Men det här är ju intressant. Är det en... Smaka på det. Smaka för att se om spökhög. Det är... Spökhög. Ja, men det är sparkomföring. Det ser ut så där. Ska jag smaka på det? Ja. Kolla om det är färskt. Ja, men jag brukar kunna känna smaken. Var fan kom det ifrån? Ja. Är det från den här kanske? Eller? Till stoppning? Nej. Konstigt. Vi måste lösa mysteriet. Här har vi fan... De har ju börjat ta ner de här. Och vi... Jag har väl tänkt att ta sådana grejer. Konstigt. Ja, de tar ju allt. Tapeten får de att skära ut i små rutor. Ja. Det är en gammal tapet. Så här papptapet. Men om de setar här. Nej, men det här stället fick faktiskt bra betyg. Det här, ja. Just att den ligger så isolerat här efter, tycker jag. Ja. Och ganska välbevarat faktiskt. Det är ju inget ruttet direkt innan. Nej, det är ingen fara liksom att vara i huset eller. Nej, det är ingen rasrisk. Som nej. Så häftigt. Så här skulle man kanske kunna komma ut. Ja, precis. Jag gillar när det ligger lite så här alltså. Det var jättemysigt. Ja. För här får det vara i fri om man skulle vara där också. Ja, här skulle man ju kunna ha liksom fan grilla och ja, grilla liksom och sen sova över i. Sätta tält utanför liksom. Ja. Nej, men det här var överraskande faktiskt. Mm. Och jättesnällt att ni visar de här ställena. Ja, men det är bara intressant. Och sen är ni själv välkomna att vara med om vi gör utredning. Ja, men det vill vi göra. Ja. Så jag bara kan få med. Ja, nej, men de som visar ställen så brukar vi ta med. Mm. Det är intressant att se om man så här känner av mer på natten och kvällen då. I så fall ska jag öppna upp ännu mer och så ska jag ta med lite kristall och sånt där som jag brukar ha med.
Det blir en stor skillnad, brukar det bli. Ja. Men det ska kanske bra kolla upp det andra stället om den har någon ägare och så. Ja, precis. Innan. Inte jag ska slå lite på kolla. Man kanske kan fråga dem om man får vara i den här ögonen i så fall. Mm. Jag brukar ha ju på lantmäteriet där brukar jag kika. Ja. Så där ska jag kika lite och sen ska jag kolla med de som äger skogen här om de vet någonting om det här huset. Och för det här kan vi vara ingen som får märka. Nej, det kan vara kul att veta någon historia. När ställer du här i Gunn, då kommer grannarna undan för att stå bilar utanför huset. Precis. Nej, men jag ska ta reda på det. Men ficklamporna kommer på natten. Ja, då kanske du ringer polisen och sen man vet det lite. Nej, men jag ska kika och kolla och hitta dem. Mm. Men nu har vi åkt tillbaka till, vad ska vi nu till? Lämpar bra av tjejerna. Ja, just det, samma hund. Hund. Ja, lite grann. Kaffe, kaffe och glass. Ja, glass och kaffe. Får tacka så mycket för en trevlig dag. Mycket trevligt. Och trevligt att träffa oss. Ja, tack så mycket. Jättekul. Det där kom till skott. Bra ställen. Ja, sena klass håller på att springa omkring och larva sig bara. Tjatar om mat, larva sig. Ja, äter och mat måste man göra. Nej, mat är bra. Ja. Klassen på min sida. Jag gillar också mat. Yes, yes. Men ni får ha det så bra. Ja, ha det bra. Ha det bra. Ja. Så hörs vi. Ja, hej då. Spökungens crib. Vad är det för grodyngel här då? Ja, jag har en massa fiskar i. Men nu har jag tätat dammen med benodik. Ja. Tjena! Oj. Här kan det finnas ett sjödjur. Hallå, en hals. Jävla fina träd. Hur är det? Det är körsbär. Körsbär? Ja. Nu kommer jag inte ihåg vad de heter. Men det finns så många olika saker som här. Ja. Men det är nice. Ja. Ja. Är det någon japansk tröd? Ja, men det är det säkert. Ja. Det kan jag bara hålla med om. Du ser vad du kan. Prata bara japanska. Ja. Det är ju foton från bullbilen som jag ska skicka. Ja, det blir lite reklam här. Ja. Ja, det är lite kul det där ändå faktiskt. Ja. Det här blir riktigt god. Jag ska fika lite efter en lång hård dag. Och det är redan helt galen där. Jag springer ut och vill vara med. Men det är klart. Var är handsken? Han håller ju. Han vet inte sånt. Men vi syns. Ja, tack Johan för... En tack trevlig dag. Själv. Mycket trevligt. Tack Lasse. Måste ja. Vi syns sen kanske igen i bilen. Det gör vi. Och sen har vi dig också. Mm. Tack. Tack. Tack bullen. Tack mig själv. Ja, det var skitkul. Ja, det var riktigt roligt. Ja. Det här får vi göra om. Det tycker jag. Ja, var nästan bättre än spökjakt. Ja, det blir kul. Ja, det var jävla kul då. Ja, men det var det faktiskt. Ja. Helt mycket kul. Mycket kul. Så nu ska vi äta chicken McNuggets och åka. Ja. Det är matdags nu. Ja. Kör ni lite live då? Ja, när ni käkar. Ja. När vi käkar? Ja. Okej. Okay. Kanske blir lite live åka här. Ja. Får se. Ja, det är bra. Ha det bra.